Hallå grabbar, vi kommer köra crossbow challenge. Vi får se. شوي بعد تيمون. Där blev det en miss. Miss. Och där blev det mål, men ändå miss. Hejdå. Den där var dålig. Ni kanske hör att han skjuter toppar, men han skjuter skruv hela tiden. Miss. Nära, men ändå miss. En träff! Mästaren kör, vinner! Sista skott!